Läser singlarna. Kul att se er. Jag har tänkt på en sak. Det lät väldigt naturligt när jag sa det. Jag har tänkt på en sak. Det är väldigt många som har tävlat, som ni ser i lilla lådan. Och det känns väldigt kul att det är så många som har tävlat. Så därför tänkte jag att ni kanske vill ha lite mer saker i den rosa lådan. Jag har en till lipgloss. Jag har... vad kallas de här? Mysterium. Hand... desinfinering. Ja, okay, det säger inte jag, men det får synas. Antisvinplo. Antisvinplo. Och då kanske ni undrar varför jag tänkte skicka med den här. Och sanningen är att jag har pillat flera grejer och fått svininfluensan. Så det är, svininfluensan ingår i det rosa paketet. Men om ni vill skicka med det här så att ni slipper känna ångest över det. Även om ni vill shampoo och balsam. Svininfluensan kommer att gå lite. Vad ska vi göra? Vill ni vinna de här extra grejerna eller inte? Då vill jag att ni skriver en kommentar. Får jag 10 kommentarer av positiva människor, inte negativa människor, för det försvinner bort. Nef, nef. Positiva människor, då skickar jag ner de här 4 grejerna. Bara extra. Så att kommentera. Nå gulligt. Nef, nef. Nef. Nef.